Sven Kristensson heter jag och jag ska presentera bolaget Nederman. Nu ska vi se om vi kan få dem att byta bild också. Det kan vi inte. Så då får vi göra att... Ja. Nu hade du en magic touch. Men vad gör då Nederman? Nederman, vi säger, vi formar framtiden för ren luft. Vi är ett globalt miljöteknikbolag som verkar i ett 50-tal länder. Och på det är vi i vår nisch den största spelaren. Vi har huvudkontor i Helsingborg. Jag har haft så i drygt 75 år och kommer väl att fortsätta med det. Vad är vår speciella kompetens? Jo, det är att jobba med något som heter industriell luftfiltrering. Det innebär att vi fångar föroreningar, transporterar bort dem, filtrerar det och ser till att utsläpper man ren luft. Och på det sättet skyddar vi då den personal som finns inne i fabriken, de produkter som är där och naturligtvis miljön. Och här ser ni ett antal exempel på produkter. Det här gör vi i fyra olika divisioner. Och den divisionsindelningen, den är baserad på en affärslogik. Största divisionen, Extraction and Filtration Technology. Nu pratar jag skånska här, men ni får leva med det. Är den traditionella. Den jobbar huvudsakligen inom svets, inom automotive, inom metallindustrin och träindustrin. Och huvudsakligen under varumärket Nederman. Det är många traditionella Nederman-produkter. Process Technology är en verksamhet som gör större projekt. Större projekt som sitter i processerna. Vi jobbar ofta med gjuterier, smältverk, mycket återvinning, förbränning och hantering av farligt avfall. Projekttiden är större, längre och många stora projekt. Tredje divisionen, Duct & Filter, är en verksamhet som jobbar med att förse med specialrör till de anläggningar som vi själva gör. Men vi säljer även på den öppna marknaden till våra kollegor i branschen. Vi gör också där filterpåsar, filter till våra anläggningar och även en del till andra. Den sista är Monitoring Control Technology, den yngsta divisionen. Och det här vi har samlat de mätteknikbolag som vi har förvärvat och de IoT-lösningar och mätteknik som vi under de senaste 4-5-årsperioden har utvecklat själv. Och vi kommer att återkomma till det. Men det är alltså fyra divisioner fördelade, globalt verksamma, fördelade enligt den affärslogik som de har. Nederman har ju varit med sedan 1944 och vi hade tidigare ett 75-årsjubileum. Och vi ansåg att vara ett företag i utveckling och vi är kontinuerlig utveckling och vi har ett antal ambitioner att ha en tillväxt om 10% årligen. Vi har en ambition om att ha minst en 10% rörelsemarginal EBIT och en return on capital employed, alltså avkastning på sysselsatt kapital på 15%. Och det har vi lyckats hyggligt väl med periodvis och framförallt om man tittar längst ner i vänstra hörnet så intjäningen per aktie har vi kontinuerligt förbättrat med bortsett då från 2020 pandemiåret som var besvärligt inte bara för oss utan på en mängd andra. Nederman är trots att vi inte är något jättebolag, en bit över 4 miljarder så är vi nummer ett i Europa på det som vi sysselsätter oss med. Vi är nummer två i USA och vi har en av de fem största i Asien. Det är en marknad där vi har under 10% marknadsandel. Och varför håller vi då på
luftföreningen. Ja, det är ju så att 90% av jordens befolkning andas inte ren luft enligt de regler eller de gränsvärden som man anger. Och det här är inte något som vi har hittat på, utan det här är en undersökning på Health Effect Institute i Boston, ett specialinstitut inom det här. WHO har kommit ut med liknande siffror, och lågt räknat så dör minst 7 miljoner om året av sjukdomar relaterade till dålig luftmiljö i hemmet, i fabriken eller ute i naturen och eller utanför den här. Och det här är lågt räknat, eftersom Kina själva säger att ungefär 10% av alla förtida dödsfall är i någon form relaterat till dålig luftmiljö. Och vi vet att det här med partiklar, små partiklar, påverkar oss, hjärt-kärlsjukdomar, Alzheimers etc. etc. Så därför jobbar vi med industriell luftrening för att se till att produktionen är ren. På olika sätt så har vi ju pratat mycket om, och det pratas mycket om, digitalisering och digitala verktyg. Och vi kan väl säga så här att Nederman har gått all in när det gäller digitalisering av verksamhet. Det har vi inte sagt att vi på något sätt är färdiga. Men vi jobbar inom tre olika områden med digitalisering. Det är erbjudandena, vi kommer tillbaka till det. MyAir, the clean air concept som vi säger. Det är också den digitala närvaron där vi jobbar mycket, och det har accentuerats under de nedstängningar till följd av pandemirestriktioner. Där vi har haft Clean Air World Tour, där vi digitala seminarier överhuvudtaget att se till att vi finns och sprida kunskapen. Och sist men inte minst, verktyg för att göra det enklare för och effektivare för både vår egen personal och våra kunder. Och speciellt glädjande var att vi vann ett prestigefullt pris i Las Vegas, världens största trävaruindustriutställningen i somras, där vi vann The Technology Award för mest innovativa nya digitala verktyg. Det gläder oss mycket, och framförallt hoppas vi att det gläder våra kunder som nu kan göra saker och ting mycket effektivare och mycket snabbare. Vi pratar om det här med digitalisering som en integrerad del, och varför jobbar vi med det och mätteknik och annat? Jo, det är för att framtidssäkra, att få kontroll över processerna, framtidssäkra verksamheterna inom industriell luftfiltrering. Jag ska inte gå in i detalj, men den vänstra bilden som vi säger, the clean air concept. Då börjar man i basen, så är det vad vi traditionellt alltid har varit duktiga på, att fånga föroreningar i industriella processer, transportera det, filtrera det och släppa ut ren luft. Men för att kunna göra det på ett effektivt sätt så har vi också skaffat oss tillgång till de bästa mätteknikerna för att mäta gaser, partiklar med mera. Mäta dioxiner, det är kvicksilver, och på det sättet styra eller hjälpa. Vi styr ju inte, men att hjälpa våra kunder att styra sina processer. Och på det sättet bli mer effektiva och säkerställa att de är rena. Dessutom ger det här möjlighet med de IoT-lösningar att vi med Nederman MyAir, där man i telefoner, andra plattor, datorer kan kontinuerligt övervaka och säkerställa att man lever upp till de kraven, och att man också ser till att spara energi, man kan jobba med det här. Och sist men inte minst, vi kan också hjälpa till med att göra de här tillståndsrapporter med mera. Och det är någonting som vi har jobbat med under ett antal år och ser mer och mer framgångar i det.
För en del av den här ultimata, vill man som kund ha hela det här paketet, så kan man få clean air as a service, alltså ren luft som en service. Och det där är inte den största biten, men det visar vår totala kompetens. Och vi har sålt ett antal sådana här system och långtidsåtagande. Vi har 10 års ansvar för ett antal anläggningar. Energi har ju blivit ännu mer aktuellt än det var tidigare. Och det är också så att genom de algoritmer som vi bygger ihop, och vi förvärvade även ett utvecklingsbolag i England för några månader sedan, som ytterligare accentuerar vår förmåga att hjälpa kunderna att spara energi. Och det här är en utveckling vi fortsätter här nu. 40% av dagens sålda stationära filter, alltså inte de små portabla, är IoT-ready, färdiga. Och det kommer att vara 100% när vi är i 2023. Och det trevliga med det vi sysslar med, att vi har duktiga ingenjörer, duktiga installatörer och så vidare. Och vi gör ett bra jobb. Och det fantastiska är att ju mer vi säljer, ju bättre vi är världen. Folk runt omkring oss i hela världen får något bättre luft var gång vi gör någonting. Och eftersom vi är ett miljöteknikbolag, så måste vi också försöka hålla rent när det gäller de andra och i våra egna processer och jobba med det. Och därför är ju naturligtvis hållbarhetsarbetet en integrerad del av vår verksamhet. Vi har ett antal, vi har 4 kommunicerade mål. Naturligtvis finns det ett antal underliggande som vi också gör. Vi är med i Global Compact, vi har ett antal sådana åtaganden. Så vi jobbar med detta integrerat i vår verksamhet. Och vi tycker att vi börjar få en viss framgång när det gäller de här satsningarna som vi har gjort. Och som är något unika i vår bransch. Ni kan hitta andra branscher där man är långt fram i bil och andra teknik och fordonsindustri. Men i vår bransch är vi unika i den här satsningen. Ta ett helhetsansvar, det clean air concept, vårt sätt att sälja clean air as a service. Och som ni ser så har vi fått under de sista året en god tillväxt inom det digitala utbudet. Så vi är ett miljöteknikbolag. Vi skyddar miljö, människor och planet. Vi har haft en kontinuerlig omsättnings- och lönsamhetstillväxt, och det finns betydande marknadspotential. Vi anser att vi är rätt i tiden. Vi jobbar med förbättring av luftmiljön, vilket jag nämnde tidigare verkligen behövs. Det finns globala trender som stödjer erbjudandet, och vi har mycket stark tillväxt i det digitala. Så hittills anser vi att vi har gjort rätt val. Och det är fantastiskt, ju mer vi säljer desto bättre hälsa och luft. Och det är som vi säger, vi har de här finansiella målen, 10% tillväxt, 10% rörelsemarginal och 15% avkastning på sysselsatt kapital. Och det var vad jag tänkte säga om Nederman, The Clean Air Company. Härligt, tack så mycket säger jag. Och så öppnar vi upp för lite frågor. Så skicka gärna in frågor om ni har några, men jag kör igång först. Jag börjar lite där, jag tycker det var en väldigt intressant bild som du visar hur många som lever i förorenad luftmiljö och hur många människors hälsa det påverkar. Märker ni någon skillnad nu efter covid med någon ökad hälsomedvetenhet och så vidare kring just ren luft? Hur spridd den är, det vet jag inte, men det fanns ju ett antal, det finns mängder av exempel på olika studier. Man såg ju för första gången, det spreds ju bilder att man ifrån Indien, ifrån New Delhi, kunde se Himalayas toppar, och från Egypten man kunde se de här delarna. Det
spred naturligtvis. Det är av studier. National Geographic skrev en lång artikelserie om hur i områden som hade haft under längre tid varit utsatta för dålig luft, där covid fick större fäste och så vidare. Så att, ja, jag tror att det finns en ökad medvetenhet. Det har kommit flera studier både från WHO och från andra. Vad det sen leder till är att man faktiskt ska ta beslutet både om regleringar men också då hur man ska se på de här investeringarna. För som jag brukar säga i den här sammanhanget, industrin behöver inte vara en del av problemet. Det kan vara en del av lösningen, för all teknik i stort sett finns det. Sen finns det en mer eller mindre bra teknik. Så man kan lösa de här problemen av det som kommer från industrin. Verkligen, spännande. Om vi lite mer går in på det här, ska vi kalla det eftermarknad eller så? Ni hade lite olika tjänster som inte bara var den direkta försäljningen, och vad jag förstår har den delen växt. Hur ser det ut på det området och hur stor andel är det av omsättningen? Just nu är den strax under 20% och det finns en ordentlig potential att göra mer i detta. Det här är en traditionstyngd regional, lokal marknad som det har varit tidigare. Och vi har ju varit ett av få bolag som har haft den ambition att bli globala, och vi har också försökt här att flytta fram och göra det genom de tjänsteutbudet. Det här vi pratar om, Clean Air Service, vi har tagit ett antal order här där vi garanterar driften i 10 år. Och förutsatt att man då under, kan hålla de parametrar som vi naturligtvis mäter med vår eminenta mätutrustning, och som vi också med de här IoT-lösningarna kan följa upp och säkerställa. Vi lär oss under tiden, kunden lär oss, och vi säkerställer att systemen fungerar. Så att vi ser det som en potential framöver att fortsätta att bygga ut det här. Just det. Ja, men det är väldigt intressant, och just det här själva mätandet tycker jag är intressant, och att det är uppkopplat. Lite om man spinner vidare på det spåret, jag vet inte om det är ett problem, men lite med cybersäkerhet och sånt. Hur arbetar ni där? Det finns ju ett antal olika certifieringsinstitut som jobbar, och det är ju naturligtvis så att allting som är uppkopplat, oavsett, även du och jag här, finns det den möjligheten, och därför så jobbar vi tillsammans med olika, och det är ju beroende på vilka företag. En del företag vill inte riktigt att det går utanför, och då har man mer begränsade system, och en del accepterar för de ser fördelarna med det här. Men vi jobbar med att säkra de systemen så gott det går. Inget system är fullständigt säkert, och de 99% av alla händer i samband med att det är någon internt som gör någonting dumt eller medvetet. Just det. Ja, men om vi ställer en fråga på en lite större bilden. Ni har Latour som är såklart största ägare, äger 30%. Hur är det att ha med ett sånt stort, anrikt och välrenommerat investmentbolag som högt upp på ägarlistan? Jo, det är bra. Men de är ju faktiskt yngre än vad vi är, så att vi är ju mer seniora i det sammanhanget. Dock betydligt mindre. Vi har bara haft goda erfarenheter av Latour, som har varit en betydande ägare sedan noteringen av bolaget 2007, och har kontinuerligt då ökat upp till sin, jag höll på att säga, gräns 30%. Och det har varit en stabil, och är en stabil, långsiktig ägare som vi ser mycket positivt på. Härligt. Och lite för att gå in på väldigt aktuella händelser, kopplingar Ukraina, Ryssland, både direkt kanske och sen även genom underleverantörer, vad ni sett för risker? Ja, tittar du på den direkta så är det en viss
naturligtvis en påverkan på den lilla verksamhet vi har i Ryssland med en handfull anställda servicetekniker och annat. Den har ju en direkt påverkan och de bekymmerna hur vi ska så att säga hantera den delen. Och där har vi ju bestämt att vi kommer få att avsluta de projekt vi har och som inte är under sanktioner, och vad som kommer att ske sen är ju mycket mer osäkert, och i princip tar vi inga nya order i Ryssland. Det är den direkta, men det är ändå en begränsad del av verksamheten. Påverkan långsiktigt, ja, det är ju säga som min favoritförfattare som Lundensa Falstaff Fakir, att sia är svårt, speciellt om framtiden. Och det är ju ingen som vet vad som kommer att hända här. Vi vet att då energipriser, vi har bekymmer för framförallt IT-bolag som är verksamma i Ukraina och så vidare. Så att det är klart att vi kommer få en avmattning i den konjunkturåterhämtning som var rätt god under slutet av föregående år och framöver. Ännu så länge så bedömer vi inte det som några katastrofala nedgångar, men det beror ju liksom på faktorer helt utanför vår kontroll. Vi vet inte vad Putin eller vad de beslutar sig för på andra ställen i EU-toppmötena. Så att jag tror själv att det kommer att vara en volatilitet. Det kommer att vara en begränsad nedgång i konjunkturen. Men det är vad vi tror och tycker just nu. Just det. Något som jag bara gissar lite här ändå kan ha en viss positiv inverkan på er. Du nämnde höga elpriset, du nämnde hur era produkter kan hjälpa till med energibesparingar. Har ni märkt sådana effekter att nu är många kunder extra taggade på att hitta olika former av energibesparingar? Ja, alltså det har det varit under ett tag, och vi har ju sålt lösningar och vi utvecklar speciella lösningar här, och det tror jag kommer vara ett stående tema nu och de kommande 2 åren, alltså ett väldigt fokus. För alla som har sett sina elräkningar de sista månaderna och tankat bilen eller något annat ser ju energipriserna, och det innebär att för ska du driva verksamheten så finns det väldigt mycket vi kan göra genom att hjälpa till. Under fjolåret gjorde vi några stora projekt där vi genom vår IoT-lösning, våra styrsystem, hjälpte stora kunder att spara mycket pengar med väldigt kort återbetalningstid för dem när vi kunde koppla ihop det här. Härligt. Och lite på ändå samma område med saker som händer i omvärlden. Komponentsbristen, hur ser det ut och kan ni få tag i komponenter? Vi kan få tag i komponenter, men det varierar. Ibland är det förseningar och ibland kan det vara ett bekymmer. Vår verksamhet i Boston är de som har haft mest problem här nu, där det är nästan till svarta börshandeln för vissa små komponenter som ska kosta en handfull dollar som nu kostar över $100 och så vidare. Men vi har hittills lyckats få ihop och kunna serva våra kunder. Och det där beror ju på att de verksamheter som vi har i Boston och Oslo och Helsingfors, en del också på, har ju ett stort behov av specialkomponenter, elektroniska komponenter, eftersom det är avancerad mätteknik vi håller på med. Det är lasrar, det är andra delar. Just det. Ja, jag förstår. Och som en lite avslutande fråga så ska jag göra det som du egentligen inte vill, men sia om framtiden som är så svårt. Men om du ändå i en härlig värld får blicka in och säga var befinner sig bolaget om, låt oss säga, 3 år eller någonting sånt? Vi har fortsatt vår tillväxtresa. Vi har fortsatt att etablera.
Vi har kommit längre i, ytterligare längre i våra digitala satsningar. De här Clean Air as a Service-delen kommer att vara en mer naturlig del av vår säljprocess och accepterad av våra kunder. Det tror jag att vi ligger rätt i tiden och vi är, som du säger, vi har en ambition att växa med minst 10% om året och det hade vi tänkt att fortsätta med även de här kommande åren. Så att då kan du räkna själv, om vi tar 10% om året minst så kommer det. Sen kan det finnas stötestenar på vägen, vad som händer här kortsiktigt, men långsiktigt ser vi ju att vi jobbar med rätt saker. Det är inte hållbart att 90% av befolkningen andas dålig luft. Utan det måste göras någonting åt det. Det har kommit lite grann i skymundan ibland av klimatdebatten. Men nu när man har haft de här lungsjukdomarna och de här, så har även detta kommit upp på agendan. Så man måste ha mer än en sak att jobba med. Så att vi ser att på 3 års sikt ser vi mycket positivt på framtiden. På 3 dagar och 3 veckor kan man i nöjesflödet bli mer ledsen över vad som händer. Härligt. Men då fokuserar vi på det långsiktiga. Kort och gott. Superbra. Jag vill tacka jättemycket, Sven. Väldigt intressant att få lyssna på dig och Nederman. Och jag är jättetaggad på att lära mig mer framöver. Tack ska ni ha för att ni tog tid att lyssna.